tältet, regnet väller ner. Och så kan du plötsligt tända upp och få det här ljuset att spridas här runt. Vad härligt det blir. Eller kanske vill du ha en bättre effekt. Du kanske är i sportstugan som saknar el. Då tar du din pannlampa. Så tar du en lite större vattenflaska. Det. Sen har man ju alla möjligheter om man vill färga ljuset. Kan man ju ha lite röd karamellfärg eller någonting, men då blir det inte lika bra om man har något att dricka sen förstås. Nu ska ni se hur mysigt det blir om vi släcker ner lite. Ja, nu är det bara att njuta av vad man har åstadkommit. Och i det här myset kanske är dags att hålla handen lite. Hej då!